Det är fullt krig i Lundagård. Men det är inte danskar och svenskar som kämpar som vid slaget i Lund. Den här gången är det filosofistuderande, industridesigners och faktiskt även mänskliga rättighetsstudenter som står på slagfältet. Ja, det man kan ju se det på ett sätt att det går ganska dåligt ihop, man går inte och skjuter av folk, men samtidigt så får man även komma ihåg det att det är bara på att låtsas det här. Det är bara ett sätt att socialisera och liksom få ut lite energi och ha roligt så man kan plugga lättare. Finns det någonting du har lärt dig under din utbildning som du kommer kunna ha användning av här, tror du? Nej, det tror jag tyvärr inte. Finns det inte risk för att de olika föreningarna blir mer osams om ni startar krig? Nej, jag tror inte det. Det är alltid kul med lite tävling. Färdiga! Kör! Go, go, go! Hur har det gått hittills? Det har inte gått så bra. Vi fick precis besked att vi hade förlorat med 6 stycken såna här drag. Jag vet inte riktigt hur det här fungerar. Nu kör vi tydligen också. Nu ska du ut igen. Lycka till. Nu kör. Tack! 4-4, förlåt. Vi vann vi? Ja, ja, det ser vi. Vi vann tydligen. Vad bra. Då blev det här en segerintervju istället. Ja, det blev det. Det känns väldigt skönt. 9-4 är bra siffror också, så det är... En klar seger till er. Precis.